Sean El Khoury från Norsborg. Vad tycker du om coachen Kamp så här precis när den har slutat? Ja, det, jag hade mina förväntningar och de har motsvarats på ett fantastiskt sätt. Jag har fått många infallsvinklar, en aha-upplevelse. Man förstår varför de spelar så här vackert och fantastiskt i Barcelona. Tyvärr känns det som om vi ligger många steg efter när det gäller träningsmetoder och tillvägagångssätt. Så nu när jag har fått inspiration så ska jag försöka och influera arameiska, syrianska IF i Norsborg så att vi börjar och sätta igång med det här. Jag ska försöka samla ledarstaben till någon minikurs. Förhoppningsvis kommer ni dit. Ja. Med de här otroligt kompetenta och kunniga tränarna. Svensk fotboll behöver nya influenser. Att man tar in till sig de här fantastiska kunskaperna. Tack för att utvecklas. Tack. Jag vill tacka er också. Det här.